Hej, Anders Tedestrand heter jag. Jag skulle vilja tala lite om hur ångest och depressioner och annat uppstår. Varför blir vi ångestladdade och varför får vi depressioner? Och varför accelererar dessa tillstånd? Det blir alltså värre och värre genom tid, oftast. Min teori, den är ju väldigt enkel och den bygger på min egen process. Jag har gått igenom en hel del. Och jag har analyserat helt enkelt mig själv och den omgivning jag har varit i. Jag har varit 4 år på behandlingshem. Och jag har lärt mig en hel del. Jag har också jobbat med behandling. Jag tränade och handled och jobbat med kognitiv terapi, systemisk terapi, 12-stegsmetod och lite annat. Och konstaterar att dessa metoder inte fungerar speciellt bra. Men det är en annan fråga som jag har tagit upp i andra sammanhang. Men om vi tittar då på hur dessa tillstånd uppstår så kan man väl säga att vi föds alla med en personlighet. Med en, som jag brukar kalla för en känslighet. Och den känsligheten kan vara i ytterkanterna och det är oftast då man har lättare för att utveckla olika, man säger, psykologiska symptom. Ju mer jag finns ute i ytterkanten, känslighet eller okänslighet, och samtidigt är i en dysfunktionell miljö. Om jag då kommer från en familj där vars jag inte fick mina behov tillgodosedda, rent känslomässigt, eller vägledning, eller ja, det är komplext givetvis. Och det är givetvis svårt att vara förälder, att vara den perfekta vägledaren. Bland annat därför har jag skapat en karta som jag använder för att lösa dessa tillstånd. Om vi fortsätter att titta då, så är det ju så att det här startar oftast tidigt, redan i barndomen. Att vissa bitar saknas och när ett problem väl har satt sig, när det börjar präglas i mig, i mina tankemönster. Ja, då börjar exempelvis om vi tar en känslig människa som börjar känna lite oro, så blir den oron präglad i mitt tänkande. Och det innebär att mitt tänkande börjar signalera ut att det är oroligt i vissa situationer och sammanhang. Jag kanske blir rädd för att vara ensam eller när jag är barn att gå till skolan eller vad tusan det nu än är. Och det kommer att förvärra tillståndet. Därför att vi fungerar på det sättet att först har vi präglar tankemönster som då skapar känslor som skapar tillstånd. Och själva tillståndet gör att själva tanken får ännu mera eld eller mera bränsle att fortsätta skapa mer tankar inom samma tema. Och det innebär att värre känslor skapas och tillståndet försämras. Det här går väldigt långsamt så att man kan se det som att sätta en... Jag brukar använda grodan i kastrullen-effekten som jämförelse. Och om det nu stämmer eller inte, det spelar ingen roll. Men det är som att sätta en groda i en kastrull och slå på plattan. Och grodan känner inte hur det blir varmare och varmare och till slut kokar det. Och lite grann så fungerar det med ångest. Att det börjar med oro, kanske någon form av dysfunktionalitet hemma. Och i kombination med min känslighet. Och det här ökar och ökar. Och när jag då är uppe i 20-årsåldern kanske det har utvecklats fullt ut. Eller så börjar jag missbruka i tonåren, 20-årsåldern. Och då lyckas jag hålla mig ifrån. Då lyckas jag hålla borta ångesten ett tag. För att det blir en form av självmedicinering ofta. För den typen av tillstånd. Jag har själv varit där. Och det fungerar ju ett tag, men det fungerar inte hur länge som helst, utan nästa steg det är panikångest då, om vi nu pratar om ångest. Som i mitt fall då satt igång vid 28-30 års åldern. Och då kunde jag inte med alkohol hålla borta ångesten, utan då sökte jag mig till läkare. Och fick utskrivet lugnande mediciner, som då var en... snabb lösning och det hjälpte ju verkligen kortsiktigt. Men det kunde ju inte fungera eftersom jag inte hade löst mina problem. Så att det blev ju bara en kombination av lugnande mediciner och alkohol. Och min oro, den förstärktes ju ännu mer när jag så fort medicinen eller alkoholen gick ur kroppen. Och det blir alltså kretslopp.
som blir värre och värre. Och om man tar till mer ytterligare medel för att försöka lösa det här. Och det här är ju samma sak om man är deprimerad och till slut får man antidepressiva mediciner som sällan hjälper fullt ut, utan ja, symptomen kommer tillbaka och de kommer med kraft tillbaka förr eller senare. Så att lösa ett problem där vars man har fastnat i svår ångest eller svår depression handlar mycket om att man måste gå till roten med det här och förändra det komplexa man är fast i. För det är faktiskt väldigt komplext och det beror på många saker. Och tittar vi då på hur det ser ut och hur försöker vi lösa de här problemen. Vi försöker lösa det med samtal. Och jag är av den åsikten, efter att ha varit inne 4 år i de här verksamheterna, då ser jag både vara patient och behandlare, att det går inte att lösa med bara samtal. Och det låter väldigt konstigt antar jag, eftersom vi använder samtal för att försöka lösa det här. Men det är lite grann som att försöka lösa orientering med själva orienteringen. Och det går inte så bra, för att ska jag genom skogen så behöver jag en karta. Och principen är likadan när det gäller psykologisk orientering. Och ingen har faktiskt skapat någon karta hittills förutom den karta som jag själv har skapat. Och jag har varit i båda dessa områden, utan karta och med karta. Och ja, jag vet bara skillnaden att resultaten blir häpnadsväckande med en karta jämfört med utan. Så att mitt budskap är väldigt enkelt, är att släpp inte hoppet utan ta kontakt med mig. Jag har olika typer av behandling som fungerar. Bland annat en 3-dagars variant, det vars man, om man nu bor, jag bor själv i Oxelösund, så kan man ta sig till Oxelösund, stanna över 2 nätter och lära sig kartan. Det är ungefär, man åker alltså på en orienteringskurs. Man lär sig att orientera med kartan och åker sen hem. Och därefter har vi telefonkontakt. För att när du väl har lärt dig kartan, då vet du hur du ska lösa ditt problem. Svårare än så är det. Det låter nog väldigt enkelt. Men det är inte svårare än så. Nej. Det svåra tror jag, och det kan jag möta hos vissa klienter, det är att släppa. Om man har genomgått mycket olika behandlingar med samtal, så har man ju blivit itutad att det är svårt, det är krångligt och man kan inte förstå något. Inte ens terapeuten kan förstå vad det är frågan om. Och då blir det ju väldigt svårt att lita på någonting. Men om man kommer till mig och bara bestämmer att nu ska jag följa kartan, då löser man problemet. Det är liksom en naturlag. Om man kan ta till sig en karta, och det kan de flesta. Ska jag lära mig att orientera genom en skog och lära mig kartan, då har jag ju faktiskt tagit första steget till att jag kommer igenom skogen. Eller hur? Idag har vi till och med GPS som hjälper oss. Det brukar jag jämföra med att har man en gång lärt sig kartan, då blir jag en GPS. Jag kommer att lösa alla mina problem som dyker upp i framtiden. För att kartan är generell. Den fungerar exakt likadant för alla typer av problem. Så att ta gärna kontakt med mig. Du kan få mer information via min webbsida tedestrandmetoden.se. Du kan också ringa mig direkt på 073 810 82 35. Jag vill också säga att jag vill helst arbeta med människor som är beredda att släppa sina gamla föreställningar. Därför att släpper vi inte våra gamla föreställningar om att det ska vara komplext och krångligt, och då kommer vi att krångla till hela processen, och det behövs inte. Utan tänk så här, att om du aldrig har orienterat i skogen och ska söka upp en orienteringstränare, så ja, då går man inte dit med en förutfattad mening om att man förstår hur man ska orientera, utan man tar emot hjälpen och lär sig kartan, och sen är det bara att orientera sig igenom. Och med det tackar jag för mig och önskar dig en fortsatt trevlig dag. Hej då!